lachtsöntap när man når med det. Hur tjänar ett bolag pengar egentligen? Är du affärskvinnan eller affärsmannen och bedömer det? Då är nog aktien någonting för dig. I det här avsnittet ska vi titta på bolagets inre. Vi ska inte bara stanna vid värderingen. Vi ska fundera på vad som får bolaget att ticka. Det gör vi genom att titta på delarna som bygger upp bolagets verksamhet. Men vi tar även hjälp av en känd värderingsmodell som kallas för DuPont-modellen. Och dessutom tar vi några snabba om hur man kan värdera bolag beroende på om de har mera tillgångar eller mera försäljning. Men nu kör vi! I de tidigare avsnitten så har vi tittat på bolaget som någonting vi använder för vår värdering. Det gjorde vi i avsnittet om bolagsvärdering och det gjorde vi i avsnittet hitta kursvinnare. Vi har inte fördjupat oss i hur går affärerna till och hur ser finansieringen ut. Ändå så är det ju det som är bolagets själva hjärta. Och jag tycker att när man gör investeringar så ska man tänka som en ägare, för det är det man är. Man ska ta rollen som affärskvinnan eller affärsmannen som funderar på hur skulle jag driva det här bolaget? Vad tror jag gör det framgångsrikt? Och för att göra det så behöver man ställa sig de här grundläggande frågorna som alla företagare behöver ställa sig. Det är egentligen fyra delar och jag tänkte visa dem. För det första, och kanske mest uppenbara, så är det naturligtvis att ha någonting att sälja. Och försäljning kan ju kanske kännas lite banalt på ett sätt. Men det är inte så banalt, för du ska ha ett pris och det beror ju på vilket pris du ska ha, vilken produkt det är. Är det en premiumprodukt? Är det en vanlig produkt? Och du ska ha ett antal. Hur mycket kan du sälja? Dessutom säljer du många produkter på många marknader så du får någonting som kallas för produktmix och geografisk mix. Allt det där får stor effekt på hur du tjänar pengar via din omsättning. Och valutan ska vi inte prata om. Det andra, det är att få lönsamhet i det man gör. Det handlar ju om marginaler, ett av de där orden som alltid återkommer när man talar ekonomi. Marginalen, det är den lönsamhet du har på din omsättning. Du kan tänka dig som en vinstmarginal där du räknar ut på sista raden hur mycket vinst får du för varje omsättningskrona. Men nästan vanligare är att tala om rörelsemarginalen. Vad ger den här rörelsen för vinst när man ställer intäkterna mot kostnaderna? Och när du börjar ställa den frågan, då börjar du fördjupa dig i vad består kostnaderna av? Är ett personalintensivt bolag? Är det ett råvaruintensivt bolag? Det där är jättespännande och när man börjar titta på bolagen och börjar fundera på vad driver marginalen? Är det mycket fasta kostnader? Är det mycket rörliga kostnader? Det finns hur mycket som helst att fördjupa sig i. Och när du börjar tänka så, då börjar du se det som är värdedrivarna. Fast visst är det här ändå ganska basic. Försäljning och lönsamhet. Det är väl ändå det man direkt tänker på. Men det är inte samma vinst du gör beroende på vilken investering du har haft. Jag ska ta ett exempel. Tänk dig att du antingen tar upp beställningar på glassar till badgäster och får en krona för varje glass du säljer. Eller också är du killen eller tjejen som driver glasskiosken och du har fortfarande en krona vinst på varje glass du säljer. Men nu ska du dessutom täcka en ganska häftig investering. Du behöver ha en glasskiosk och du behöver en glassbox. Och dessutom behöver du fylla glassboxarna med ett lager av glassar. Allt det där kostar ganska mycket pengar. Och du kanske har hört det här uttrycket att binda kapital. Det har du gjort nu. Och då räcker inte din vinst till att ge dig som har investerat samma avkastning. Så avkastningen kan skilja sig beroende på vad du har haft för investeringar. Det där för oss till den sista punkten. Du kan även jobba med hävstången i din affär. För att om du är tjejen som driver glasskiosken, så är det inte säkert att du måste hiva upp alla stålarna för glasskiosken själv. Du kanske kan gå till banken och ta ett lån. Och om räntan på lånet då är lägre än den vinst du gör på glassförsäljningen, ja men då gör du ju en vinst bara på de pengarna som du har fått från banken tillsammans med de du själv har investerat. Du får det som kallas för en hävstång. Det har en alldeles egen formel som vi nördar älskar att titta på. Hävstångsformen. Den visar hur mycket du tjänar på att låna till din verksamhet. Första delen här, det är avkastningen på eget kapital. Och eget kapital, det heter ju så därför att det är ditt. Det är det som du som aktieägare faktiskt äger. Den styrs dels av hur mycket avkastningen på hela verksamhetens kapital är. Det vill säga både ditt egna och det du har lånat. Dels så styrs den av
Hur stor hävstång har du i din affär? Hur mycket har du lånat till av det totala kapitalet? Och vad betalar du för ränta på det? Och vad får du för avkastning på glassarna när du säljer? Naturligtvis är det så att om du tjänar pengar på din verksamhet och du tjänar mer än den ränta du betalar till banken, i teorin så kan du fortsätta hela vägen tills banken har stått för hela investeringen och du har en nästan oändlig avkastning. Men då sätter nog kanske banken stopp. För de vill förstås inte stå för hela risken i din verksamhet och låta dig få hela vinsten. Så det finns en balans där du inte kan låna mer och fortfarande få en högre avkastning på verksamheten. För att banken kommer kräva mer och mer av din vinst vartefter de står för mer och mer av betalningen. Att hitta den där balansen, det är att hitta det som kallas för vägd kapitalkostnad för bolaget. Och det är ytterligare ett sätt att höja avkastningen utöver det som är själva verksamhetens avkastningskrav, som ju var försäljningen, lönsamheten och hur mycket du måste investera. Men nu tycker jag vi tar och sammanfattar. Det är inte så svårt att tjäna pengar. Sälj dyrt och producera billigt. Och dessutom, undvik att binda för mycket kapital och hitta någon som kan finansiera det. That's it. Nåja, du behöver dela upp det där lite. Och då kommer du in på frågor som: vilka är mina kunder? Vad är de beredda att betala? Och vad är mina nyckelkostnader? Vad är de delarna som måste fungera? Och en sak man lägger lite för lite tid på: vad finns riskerna? Vad finns riskerna i tillverkningen? Vad finns riskerna i kundbeteenden? Och har man börjat tänka så, då är det lätt att tänka: vad finns riskerna i min finansiering? Hur hög risk vågar jag ta? Risktänkande fungerar bra, inte bara när du tänker på investeringarna, utan också när du funderar på bolaget. Okej, nu ska vi se. Man kan ju plocka ihop alla de här delarna. Det är lite dumt att jag hivade allting. För man kan ta dem som en helhet nämligen. Man ska börja med de här två. Det är ju så att verksamhetens olika drivkrafter går att koppla ihop, och i någonting som kallas för DuPont-modellen så får man en bild av hur verksamhetens avkastning på totalt kapital, alltså allt kapital som är investerat, hur den har finansierats, hur det byggs upp och hur man får den där avkastningen. Grunden, det är ju liksom basic. Affärer, det handlar om försäljning och lönsamhet. Det är ju lite kanske självklart. Och jag nämnde ju det här med att försäljningen, det är pris gånger antalet man säljer. Man får tänka på att man säljer många grejer. Och man har produktmix och man har geografisk mix. Hur priskänsliga är kunderna och allt det där. Lite basic. Sen har man det här med omsättningen. Lönsamheten menar jag. Den nämnde ju vinstmarginalen. Den är beroende av när du ställer omsättningen mot den totala vinsten. Den totala vinsten, den består av rörelsemarginalen och rörelseresultatet och plus det, de räntor som du betalar. Kombinerar man lönsamheten och försäljningen så får man vinstmarginalen. Det är hur mycket du tjänar på varje omsättningskrona. Men vi kom ju precis fram till att det där räcker liksom inte riktigt. För att du måste investera för att få de här omsättningskronorna. Så hur mycket måste du investera? Och framförallt, var la jag investera skylten någonstans? Här. Ja, men hur mycket du måste investera, det beror ju lite grann på vad det är du investerar i. Man har anläggningstillgångar som maskiner och fabriker och fastigheter eller vad det kan vara. De är ju fasta investeringar. Sen har man omsättningstillgångar. Det är ju varulagret, kundfordringar och sådana där grejer. Och en riktig klassiker för att driva lönsamheten i ett bolag, det är att den mängden du måste ha investerat, den ligger fast. Minst under de här delarna som är anläggningsdelarna, de fasta kostnaderna. Men du kan sälja mer från samma fabrik. Du får en stigande och bättre marginaler. Men nu vill man då ställa vinstmarginalen mot hur mycket det kostar i investeringar. Då använder man ett begrepp som jag vet inte, jag tycker inte det var, det är liksom inte en höjdpunkt i ekonomisk historia precis. Omsättningshastigheten. Det man försöker säga, det är hur lång tid tar det att omsätta det man har investerat i investerat kapital. Men det man egentligen vill åt, det är hur mycket måste man investera för att få den här omsättningen. Så det är egentligen tvärtom. Men det viktiga är att man ställer
omsättningen mot det kapital man har blivit tvungen att binda. Och vet man hur mycket kapital man ska ha, och vet man vad vinstmarginalen är genom att man har tittat på lönsamheten och försäljningen, så slår man ihop dem där. Då får man avkastningen på totalt kapital. Fast du som investerare kan ju få lite mer. Det var ju det jag sa alldeles innan här. Då behöver vi hitta avkastningsskylten. Jo, avkastningsskylten. Du kan ju låna till en del av investeringarna. Så du kan ju gå från avkastning på totalt kapital till, som jag nämnde, avkastning på eget kapital, avkastning på ditt kapital, avkastning på dina pengar. Det där steget, det hänger väldigt mycket ihop med att balansera affärsrisken, risken för att dina affärer inte ger en avkastning du tänkte det, och finansieringsrisken, risken att banken blir förbannad och kräver tillbaka pengarna eller höjer ränta så att du inte får ihop affärerna på det sättet. Men när man nu har slagit ihop det här, man har hittat vad som är värdedrivarna för att få en hög avkastning på totalt kapital på hela sin verksamhet, och man har hittat rätt skuldsättning, ja, men då tycker jag man kan kalla sig för affärsman eller affärskvinna. Och för min del tycker jag det har blivit dags för en sammanfattning. DuPont-modellen, den visar inte vad ett bolag är värt. Den visar vad som driver värdet i bolaget. Vad händer om man kan minska lagret men ändå sälja lika mycket? Du har säkert hört talas om saker som just in time och liknande. Eller vad som händer med Hennes & Mauritz om kläderna blir hängande för länge. Allt det där har att göra med att använda sitt kapital på bästa sätt. Det i sin tur kopplar man på den vanliga kedjan med hur man gör vinst, det vill säga bra omsättning och låga kostnader. Det är väl det som är skruven, att fatta det här begreppet med omsättningshastighet. DuPont-modellen, den finns i många mer avancerade, men det här, det var ett litet smakprov. Jo, det där kanske var lite komplicerat, men jag tycker det är jättespännande, och jag har lagt en länk till en väldigt bra föreläsning från Stockholms universitet där de faktiskt i betydligt större djup och grund går igenom Clas Ohlsons siffror med hjälp av DuPont-modellen. Superspännande och någonting som jag rekommenderar att ni tittar på. Det här med vad ett bolag värderas när man börjar dela upp det och titta på delarna, det blir väldigt spännande, för då kan man kombinera sina kunskaper om värdering med det man hittar i bolaget. Och det finns ju som sagt lite olika typer av bolag. Jag tänkte visa två stycken modeller där du kan spela med det här du hittar i DuPont-modellen och sen använda det för att värdera bolag med ganska enkla multipelvärderingar. Den första, det är nog kanske den absolut vanligaste nybörjarmodellen för att värdera bolag. Den har jag här. Om du tänker er aktiepriset här, och så vad kan man då dela upp det? Nu är det bara formellek egentligen, så det är bara att saker liksom löses ut matematiskt. Vi börjar med vinstmarginalen, det vill säga vinsten genom försäljningen. Och så tar vi den gånger försäljningen, och så tar vi den gånger vår favorit P/E-talet, vinstmultipeln. Där har du en formel som spelar med de viktigaste delarna i bolagets egen verksamhet. Hur ser lönsamheten ut? Hur ser försäljningen ut? Hur tror du att den värderas framöver? Där kan du liksom använda de slutsatser du har dragit i DuPont-modellen och sagt att ja, men jag tror att marginalerna kan gå upp, eller jag tror att de kan sälja mer. Och så kan du sätta in vad du tror att det ska bli, och sen så får du en möjlig aktiekurs baserat på det. Jag lägger ut en länk till ett exempel när jag själv har använt den här modellen för att illustrera hur den kan användas. Den andra typen av bolag som är väldigt vanligt förekommande, det är tillgångstunga bolag. Fastighetsbolag, banker, andra liknande den typen av telekombolag kanske. I de här bolagen, där handlar det om hur man kan få ut avkastning på den investering man har gjort. Det gör det förstås i alla bolag, men de som har fasta tillgångar blir det väldigt tydligt. Där kan den här formen vara lite intressant. Om vi kollar, vad är P/E-talet i ett sådant bolag? Jo, men det är faktiskt helt enkelt så mycket som du betalar för egna kapitalet. Och det har vi sagt tidigare, att man betalar lite mer än ett. Det är ju speciellt, för då tror du ju att du kan få bättre avkastning genom affären än vad det egna kapitalet just nu är värderat till. Du köper någonting för ett dyrare pris än vad det är redovisat till. Och då är det naturligt då att du jämför det egna kapitalet, vad du betalar på det,
zitt, med avkastningen på eget kapital. Och då får du P/E-talet. Elegant, va? Inte så dumt. Det där är två så här lite basic sätt att tänka kring hur man kommer åt värderingar av tillgångstunga bolag respektive mer vanliga bolagen. En annan aspekt som jag väldigt gärna vill ha med i det här avsnittet, det är att redovisningen, det är också en skildring, det är en gestaltning av bolaget. Och det innebär att som allting annat när man berättar hur någonting fungerar så kan man ge en missledande bild. Jag skriver om Makro, en krönika i tidningen Värdepappret, och de har en superduktig redovisningsspecialist som har ställt upp 7 regler som man ska titta på när man vill hitta sånt som kan vara skumt och dåligt i redovisningen. Jag tänkte att jag skulle dra dem. För det första, bolag där du har haft byte av redovisningsprincip. Där kan det vara så att det finns en hund begraven, någonting som ändrar värdet på bolaget ganska mycket. För det kan vara så att man flyter upp till ytan, sånt som man borde ha gjort tidigare och som faktiskt påverkar hela bolaget av deras. Mycket bilar. För andra, ett tecken på att du bara var på din vakt, det är när du har stora skillnader mellan kassaflöde och resultat. Då kan det vara så att man i resultatet har lagt in saker, till exempel om man har stora förändringar av hur mycket rörelsekapital som verksamheten kräver, så kanske inte det riktigt syns resultatet, men det syns i kassaflödet. Så det behöver man ha ögonen på. Den tredje punkten, det är, finns det risk för nedskrivning av tillgångar? Det där ser man ju ofta i bolag som har rasat snabbt, att redovisningen ser ut som att det finns mer i bolaget än det egentligen gör. Men när man så småningom tar tag i vad det är för förluster i det här bolaget och vad de faktiskt kan sälja saker för, kommer fram, så behöver man skriva ner tillgångarna, och då får man då en sämre balansräkning. Immateriella tillgångar är förstås väldigt viktigt att tänka på, varumärken och sånt där, men det är också väldigt svårt. Så det kan ju vara en otäck punkt i listan. Sen, här, återkommande engångsposter. Alltså det är ju inget konstigt om man säger att den här händelsen var av engångskaraktär, så den räknar vi bort. Men om det händer varje gång, om man har kostnadsbesparingsprogram som man säger att vi tar engångskostnader i samband med det här besparingsprogrammet, och så gör man det varje år, då är det ju inte ett besparingsprogram längre, då är det någonting annat. Dessutom, en sak man ska tänka på, det är att bra bolag, det finns en tendens i alla fall att de går bättre än redovisningen visar, för man blir mer defensiv när man inte behöver ha så mycket oroa sig för. Och bolag som det går sämre för, de kan då pressa redovisningen lite för att inte komma så illa ut som de kanske egentligen är. Slutligen, och där tycker jag verkligen en viktig poäng som Värdepappret lyfter fram, det är att redovisning, det är en skildring som bolaget själv gör av sin verksamhet. Därför måste du alltid fundera på hur ser förutsättningarna för de som gör redovisningen ut. Ledningen spelar roll, ägarna spelar roll, förutsättningarna för själva bolaget spelar stor roll. Till exempel är det ofta så att i snabbväxande tillväxtbolag, och alldeles särskilt de här förhoppningsbolagen, så har inte infrastrukturen för att göra en bra redovisning kommit på sin plats. Då är risken större att det finns miner att gå på. Det sagt, du ska absolut börja i redovisningen, men titta på den här listan så har du ett sätt att läsa den lite mer kritiskt. Investeringar, det handlar om affärer. Och affärer, det är siffror. I alla fall till en del. Och vill du komma in och borra i bolaget, så tänk på det här. Det handlar om försäljningen, det handlar om lönsamheten, men det handlar också om vad är det för kapital du behöver investera och hur ska du finansiera det? Börja där, sen beror det lite på vilka förkunskaper du har, men borra vidare. Kolla gärna på DuPont-modellen. Jag tycker den är jättebra och jag använder den ganska ofta. Gärna tillsammans med börsdata för att hämta aktuella siffror och data. Sen finns det en del fällor också, men de behöver du inte gå i. Tingling! Det var det. Nästa gång har det blivit dags för tentamen i sparskolan. Fast en lite bakvänd sådan. För då går vi igenom hur du går vidare. En lång lista med bra tumregler för ditt sparande.